Partikelverb. Vad är det? Jag tycker om glass. Jag tycker om glass. För SFI, svenska för invandrare. I svenska språket finns det väldigt många partikelverb. De är svåra att lära sig, men jag ska försöka förklara lite här vad man ska tänka på. Partikelverb är verb som består av ett verb och ett kort betonat ord, en partikel. Partikeln kan vara en preposition, till exempel på, eller ett adverb, till exempel upp. Det som är speciellt med partikelverben är att det är partikeln, inte verbet, som är betonat. Betoningen, verb eller partikel, bestämmer vad verbet betyder. Titta här. Hoppar på. Han hoppar på mattan. Hoppar på mattan. Hoppa på. Hoppa på. Hon hoppar på tåget. Hoppa på tåget. Här hoppar han på mattan. Mattan är under hans fötter. Här hoppar hon på tåget. Hon följer med tåget. Hon går upp in i tåget. Hälsar på. Hälsar på. Han hälsar på hennes mamma. Hälsar på hennes mamma. Hälsar på. Hälsar på. Hon hälsar på sin kusin i Stockholm. Hälsa på. Här hälsar han, säger hej till hennes mamma. Han hälsar på hennes mamma. Hej, hej. Här hälsar hon på sin kusin i Stockholm. Hon besöker sin kusin i Stockholm. Tycker om. Tycker om. Vad tycker du om filmen? Vad tycker du om filmen? Tycker om. Tycker om. Jag tycker om glass. Tycker om glass. Här är det en fråga om en åsikt. Vad tycker du om filmen? Vad har du för åsikt om filmen? Är den bra eller dålig? Här är det att man gillar något. Tycker om. Till exempel glass. Man gillar något. Tycker om.